Jag gjorde en djupdykning i droger och svineri och perversioner, fast jag undvek perversioner och svineri. Jag gjorde en djupdykning i droger och jag vände på jorden tvärtom i Indien Go. Hundsim rappare Rolf Peter, två Rolf Rolf 9. Världens ledande ledare, de känner sig hotade. Rolf Peter är mannen mot perversioner och blotare. Och han ska bli kung en vacker dag, det har han lovat. Ska man skratta eller gråta, han gör nog båda. Han blir knullad överallt av osynliga släktingar, och de är äckliga, men Rolf citat är festliga. Han har överlistat kungen och prinsen av England, som är från England. Vilken grej va? Rolf Peter kämpar mot onda kannibaler som mördar barn, mannen är ett sant mirakel. Rolf Peter kämpar mot dem som stjäl hans företag. Han är steg före Rolf Peter med ett övertag. Dansar in i en goa och vänder på jorden. Han är bäst, ger han 50 miljoner, så han får råd med bastu och att tvätta sina kläder, så han kan bli kung och därmed rädda hela världen. Vi behöver han, hela svenska folket. Han har lösningar på allt, men alla verkar skämta bort dem. Rolf Peter förespråkar renlevnadslivet, en massa frisk luft och lite B-vitaminer. Han vet vad han talar om, han dog i sväng genom knarket, men klarar sig, nu kan han le mot allting. Verkar han av skräckande smak och spraylackering. Han är en bademästare som ser ut som Herman Hedning. Yeah! Up in this motherfucking 2009 mixed up Hunsim Entertainment, Rolf Peter. Yeah! Hälsa Rolf Peter, Sveriges kung. Rolf Peter, Sveriges kung. Rolf Peter, ni vet väl vem vi snackar om. Riddaren med ett svärd i form av en flaska rom. Fuck off, era blotare och kannibaler, innan ni får smaka vreden från Roffe Andersson. Tje, för Rolf Peter klarar sig från allt, från grannar, från familj, från kunga, prinsar och en ambulans. För det är så han gör det, simmar över sjön och snor prinsen av England. Tusen minnen ifrån förr, Rolf Peter Andersson. Så du kan sluta med att protestera om du inte vill få det fula plyta ommöblerat. Hans familj har gått om bakom ryggen, men om du gjorde det skulle han ta din cykel. Du kan inte vända mig mot Roffe bögjävel om du inte fixar mig i Norge på havsbotten. Och du fixar aldrig sånt, i alla fall inte en som är bättre än Anderssons. Du kan ta och sticka hem, för inte ens kan den självaste kungen sticka upp mot JNR. Jag menar Rolf Peter, han är även tomten. Och när det gäller sina KKs bryr han sig om åldern och fuck allt ni har. För nu kommer Roffe och snor julandan som Afghanistan. Det är sinnessjuka kannibaler och ritualmördare, satanstyrka och blodare och kannibaler. Och de här människoköttätare som knullar spädbarn och småbarn och ungdomar och vuxna och pensionärer. Sen äter de upp spädbarnen och småbarnen och ungdomarna och vuxna och pensionärerna efter knullandet.